Här ser deras stock 11 ut. Man har liksom förberedde sig för sommarens Europamästerskap i Holland. Vi har startat 17 juli för Sveriges del, man möter Tyskland. Kika till Sveriges startelva. Här har man gjort lite förändringar sen i torsdags, bland annat så startar Hedvig Nindahl i målet och Laxtenius har kommit in i startelvan också. Bänk med bra spelare, Lotta Schelin inte minst, Olivia Skog gjorde en strålande insats även hon mot Norge. Efter det här lägret, det här är alltså den sista matchen för dagens domare också, ska vi givetvis presentera. Efter den här matchen så har Sverige närmast i mars Algarve Cup. Där man möter Australien, Kina och Holland. Där har vi Hedvig Lindahl, senast så slog Hilda Karlén. Denna Sveriges stolpar. Chamberlain som till vardag spelar i Liverpool. Vaktar målet för England. Som ni ser, soligt. Bättre väder. I torsdag så fick arrangörerna faktiskt byta arena. Det var, tror eller ej, nere på spanska kusten. Så pass mycket regn och till och med lite snöblandat regn. Då fick man alltså spela på en annan en arena än Pinatar Arena där vi spelar idag. Sverige som vanligt i gula tröjor, blåa shorts och England i traditionellt vita och så röda strumporna. Det är faktiskt England som gör det där. Väldigt bra, man vinner bollen direkt på avspark. Som ni ser är planen lite småsliten, inte riktigt blomstrande grönt över hela planen. Och 1 alltså i torsdags mot Norge. Sveriges mål gjorde då utav Fia Jakobsson. Finns med i startelvan även idag. Linda med lång utspark. Slanen får tag i den bollen, Dahlqvist. Tuff press här från England, men Sverige får i alla fall med sig ett inkast. Filmina Rolfö spelade även hon i torsdags i vardags till hon i Bayern München. Aggressivt Sverige, men England spelar bra när man kan komma loss här. Kapten Nobbs förtillar ut för Rafferty. Skickade långt, gjorde Fischer. Genius jagar, vi får se vad domarna gör för tecken där, såg ut att det att göra ont. Stina Blackstenius. Carney med den satsningen, Chelsea spelare Karen Carney. Pia Sundhage sa i en intervju här inför matchen att
Sverige skulle få se upp för Englands fysiska tuffa fotboll. Och tog inte ens 3 minuter innan den där närkampen ägde rum. Kan ställa om här. Väljer istället att vakta lite grann och kanske få lite bollen att ha. Men England är skickliga på att vinna tillbaka bollen. De har redan visat de första minuterna. Flaherty och Bright. Englands mittbackspar. Lägger två av dem, Chelsea-spelare. Titta där, vilken läcker tunnel. Sverige lyckades se till att den inte gav något resultat. Lindahl i svenska målet som alltså möter, som ni kanske har hört, många av sina lagkamrater i Chelsea FC. England har inte färre än 4 Chelsea-spelare i startelvan alltså. Se om någon lyckas göra mål på sin lagkamrat Lindahl. Sundhage skriker på domaren från den svenska bänken, men vi spelar vidare. En tuff satsning där. En nytt plan. Passningen lite misslyckad, gör att England fick en chans att ställa om, men ingen bekymmer för Sverige. Seger, den långa bollen tänkt för Jakobsson. Lite missförstånd i engelska försvaret. Seger kliver upp och vinner den bollen, men fick inte alls någon träff den svenska kaptenen. Fint spel här ifrån England, men då kommer ju flaggan upp från en av de assisterande. Jill Scott, nummer 10. En av Manchester Citys flera representanter i den engelska truppen. Sju spelare alltså i den här truppen från Manchester City. Det är flest. Där spelar vi från samma klubblag i den engelska truppen. Där finns ju till exempel Aslani i det svenska laget. Sen engelskarna kan skapa något här. Det kommer ett skott utifrån. Fischer täckte föredömligt. Seger, Dahlqvist. Den långa bollen Jakobsson.
Går ju gärna en djupled Sofia Jakobsson. Samuelsson gjorde hon en strålande insats mot Norge i torsdags. En av Sveriges bästa spelare då, Jessica Samuelsson. Många fina offensiva initiativ från sin högerbacksposition. Dahlqvist. Ett missförstånd där. Bollen ut över linjen. Kapten idag i Sverige som vanligt, Caroline Seger, såg ni där. 162 spelade landskamper för Sverige. Nobs. Den långa bollen från Bright. Den här lyckas hålla den vid spel, men Sverige med bollen från havet igen. Seger. Lång boll, och där fanns ju Blackstenius. Aslani snor den bollen, sätter fart framåt också för Jakobsson. Hela vägen ner till hörnflaggan då. Matchens första hörna är svensk. Jakobsson som lyckades hålla fram den. Den blir utåtskruvad. Mål enbart. Engels panna. Samuelsson som skickar in den där andra bollen. Jakobsson. Kan hon komma till skottläge? Aslan istället. Titta där. Vilken tunnel. Den där är riktigt läcker. Kommer från Karen Carney. Som lurade Samuelsson om jag inte såg fel. Där kom smällen sen ifrån Fridolina Rolfö som domaren blåste av för. Nobs skickar långt. Samuelsson är väl först på den där, men det svårt för Lindahl, men hon lyckades. Påfrande där om Nobb som håller den spelen. Bollen kvar i spel. Dahlqvist som vann bollen där för Sverige. Det spelet utav Sverige, Aslani. Den som fick den bollen. Den här Bright. Kom flygandes. Den bollen istället kan England vända på spelet. Skott. Seger blir avlåst där. Ja, hon håller i sin spelare lite grann, vad jag misstänker att domaren blåste för. Gemma Bonner vid frisparken går dock därifrån. England ser ut att flytta upp rätt kraftigt på den här frisparken.
Jacobs lyfter in den där. Högst upp var Nilla Fischer. Astenius lugnar ner lite grann. Precis på vänster sida, men det är istället seger. Seger kontrollerat här utav Sverige. Där, oj. En märklig situation där. Skott och Rolfö hjälper varandra upp i alla fall. Vi har svensk frispark. Kika på vad som händer här. Ja du, lite brottningsmatch. Aslani seger vid bollen, vi får se. Ser som att det blir Aslani här, hon släpper till seger istället. Seger spelade Blackstenius. Det blir en tuff närkamp där mellan de två niorna. England jätteytor ute på högerkanten, men tur för Sverige så kom bollen aldrig dit. Samuelsson resolut i försvarsspelet och ser till att Sverige återtar bollen i havet. Första kvarten spelad här utan några riktiga målchanser, inget skott på målen. Vi får se om kommer något sånt snart. Andra bollen nu till England. Fin boll för Kani att jobba på. En mot en situation mot seger. Fin teknik. Inlägget kommer också, men det är Samuelsson där och hjälper till att Fischer ta undan. Fischer, Aslani och Dahlqvist i samarbete på mitten. Kommer en lång boll också upp mot Blackstenius. Dessvärre kunde hon inte riktigt få tag i den. Inkast Sverige istället. Aslani som har yta här. Kommer en löpning också. Rolfö tar med sig bollen i straffområdet. Lyckas hålla den vid spel. Titta vilken fin teknik utav Rolfö när han spelar seger. Ja, bra sekvens ifrån det svenska laget, men man lyckas inte riktigt få in bollen i boxen eller få iväg något farligt avslut. Rafferty ska kasta in. Hög press och effektiv sådan från svenska laget. Mer bollinnehav för Sverige nu. Senaste minuterna. Fischer. Båda lagen vill ha den bollen. De har bestämt engelskt inkast. Yeah.
Williams sätter fart och får tillbaka bollen också. Bra gjort av Rachel Williams. Inlägget var från England, inget som Sverige hade bekymmer med. Rolf skickar långt här. Ja, då är flaggan uppe. Laxtenius som var lite hungrig på den bollen. Stund bryter den bollen i alla fall. Lång, lång utspark från Lindahl. Så lång att Jakobsson faktiskt var offside. Tuff satsning där. Roman som har släppt på ganska mycket fysiskt spel här inledningsvis. Jag såg även där. Samuelsson ser att Jakobsson har tagit en löpning in i boxen. England tar undan i sista sekund. Seger plockar upp den lösa bollen ut till Samuelsson. Detta som när Jakobsson. En touch från Samuelsson på den och England får in kastet. Inlägget från Rafferty. Tyvärr för Englands del inte helt lyckat. Dahlqvist. Nära, nära att England kunde få något att hända då, men då blåser de precis av i sista stund. Fischers långa boll hittar Blackstenius. Seger, där blir det trångt för henne när hon har två vitkläder i ryggen. Sundbrant. Bollen rinner rätt igenom. Hela vägen ner till Chamberlain. Som att vi kanske får matchens första varning. Nej, han
Domaren nöjer sig med en tillsägelse till Bonner efter den satsningen. Aslani fick sig en smäll. Ja, med båda fötterna där i glidtacklingen. Sulorna uppe. Liverpools Gemma Bonner. Sembrant letar alternativ. Kastningen blir för svår, hamnar istället hos engelska fötter. Strålande hemjobb från Seger. Engelska spelare och engelska bänken tyckte att borde fått med sig någon typ av kompensation där. Istället är Jakobsson. Försöker skicka in ett inlägg, men hon får ta hand om andra bollen själv. Inte helt lyckad utspark från Chamberlain. Sverige kan ha tagit den lösa bollen. Istället till England som vänder. Nu har matchen helt klart höjt sitt tempo. Dahlqvist spelar i Örebro i fotbollsallsvenskan. Nummer 7 på ryggen. Andersson fick lite bekymmer där när ingen spelare var tätt in på henne. Framåt mot Blackstenius, men nu har Sverige haft några bra intentioner, några bra idéer, men haft svårt att få en sista passning in i boxen eller komma till ett ordentligt skottläge. Här kanske Seger mot Blackstenius. Dahlqvist. Fint utav Seger som skarvar vidare till Samuelsson. Nu kommer inlägget och vi har 1-0 för Sverige. Det är Blackstenius som nickar in den där. Inlägget från Samuelsson. Det var kommer en fint Blackstenius framför Chamberlain med pannan och Sverige hade dessutom Aslani på första stolpen. Ett bra inlägg från Jessica Samuelsson som var ganska lågt mot första stolpen. Och Blackstenius gör sitt fjärde landslagsmål. Om man tänker på att hon det är den 20 fyller 21 här. Några veckor bara. Sveriges första riktiga målchans så gör man ju faktiskt mål. Det är första skottet på mål i matchen åt något håll. Och som England har till växel att lägga i här eller om Sverige trummar på. Fint gjort här utav England. Förbi på höger kant, den långa bollen kan Lindahl bara plocka ner. När England har kommit en bit i anfallet så är det titta här först. Ja, Chamberlain som tvingades komma långt ut och fick skicka undan den där. Men jag skulle säga var att när England har kommit till tendensen till anfall så har det varit just på höger kanten. Där har man haft lättast att spela sig igenom, framförallt det svenska mittfältet.
Jonsson. Det där är ytterligare en fin boll ifrån henne, men Rolfö har inte riktigt första passen med sig där. Han är ut för Jakobsson. Hon skickar in ett inlägg, för där finns det folk. I form utav Rolfö. Snart halvtimmen spelar där på Trinatar Arena. Sverige kan ta hand om den bollen, Rolfö. Nordqvist lyfter in den där. Det är inte alls långt att Jakobsson kan få åtminstone en fot på den där. En boll från Lisa Dahlqvist. Lisa Dahlqvist som jag kanske kommer ihåg var en mycket pålitlig straffskytt. Sommarens olympiska spel. Sverige till slut tog ett silver i Brasilien. Spelar bra här efter ledningsmålet, tycker jag faktiskt. Samuelsson. Lite missförstånd där, sätter seger i bekymmer. Fischer. Inom mitten fastnar han. Hon har jättemycket yta. Spelar också seger som faktiskt har gått i djupled. Tyvärr håller det där. Lägger sig på rätt sida utav kortlinjen. För hans där och sedan Aslani för den fällningen där. Den här som tidigare flyttade upp väldigt mycket folk på en frispark i betydligt sämre läge än det här. Vi får se om man gör samma sak. Ja, nu har man i alla fall 4-5 spelare på vägen i boxen. Jordan Nobbs som står ensam i bollen. Lyfter in den också. Sen spannar där först och Aslani skickar iväg. Rätt till slut faktiskt. Kani, fin teknik på hennes fötter. Frågan om hon har någon att spela. Kani skjuter till slut också. Fischer stod i vägen. Man kan behålla trycket här. Fischer väldigt rejäl och resolut. Ett försvarsspel. Men en gång är det Kani. Ingas nummer 11 som ställer till bekymmer för svenska backlinjen. Och nu får man frisparken i ett ypperligt läge. Vi ska titta på situationen här.
Ja, det är Fischer som kliver in lite väl bryst och dessutom så var ju Aslani precis där bakom. Störde Kani lite grann, hon också. Lindahl som ställer upp sin mur här. Nästan precis mitt på. Kani. Det var en dålig frispark men Lindahl så rätt placerad. Finaktion här ute på vänsterkanten. Den här bollen för Jakobsson är för lång i frågan. Det kan nog bli en svensk hörna, svaret är ja. Jakobsson gör ett utmärkt jobb när hon ständigt har dessa djupledslöpningar. Och trots att hon nu var ensam mot nästan 3-4 engelska backar så lyckas hon i alla fall springa till sig en hörna. Slagen hörna. Den bollen är det John Andersson som tar hand om för Sverige. Det är 10 minuter kvar utav första halvlekens ordinarie tid. Till skillnad från i torsdags då, som jag berättade tidigare, var väldigt dåligt väder. Det öste regnet ner även under matchen och gjorde han är väldigt svårspelad. Här då, det där är närmsta Sverige har kommit ytterligare ett mål. Det var Toppsson sin spel. Min barn än en gång kommer upp fint och plocka ner det där inlägget. Seger skannar av sina alternativ. Samuelssons långa boll går ju fram till Blackstenius. Till slut så kommer det en signal där. Flaggan uppe på Sveriges enda målskyddslinjen Backstenius. Bollen ute. Jag har fått inkast. Kanis pass. Inte hittar fram till rätt adress. För att få hjälp när lagkamrater skriker att hon har folk i ryggen. Inlägget kommer. Lindahl som har gjort en fin match hittills. Daly som kommer på större Lindahl där. Hon kommer... Nej, förlåt mig, det var... Rachel Williams som kommer i hög fart där och verkligen störde Lindahl. Mm.
Slani. Dahlqvist. Ja, passningen hamnade inte riktigt där hon ville. Visa den engelska spelaren, det ska kastas in från rätt plats. Williams bara lägger tillbaka, England får inget längre anfall utan Rolfö tar över bollen i havet för Sverige. Ett spel. Dahlqvist var inte igenom den bollen. Jag har med 40 spelade minuter här. Ja, det måste vara så att Sveriges mål blev borta. Något jag inte hade tankarna på faktiskt. Det som Backstein nickade in. Om vi inte har fel i grafiken. Det vågar jag inte svara på faktiskt. Hur som helst har vi inte många minuter kvar här utav första halvlek. Slania har kommit ner för att hjälpa till. Det är inte riktigt iväg den här bollen. Det är inte gjort utav England. Skott. Innan får in bollen centralt och det kommer i alla fall ett avslut. Inga problem för Lindahl. Fischer, där med pannan. Rolfö. Sembrant ut till Andersson. Bara nu för innan att ta hand om. Jakobsson är där och jagar, men lång utsmack istället. Osmani. Fischer. Det är en liten shift där till Aslani, men hade ingen sin tur att spela.
Ännu en boll som Lindahl kan ta hand om utan bekymmer. Sverige har en fin målvakt. Lindahl som visar på sin rutin. Hon har faktiskt inte gjort något misstag här i första halvlek. Riktigt bra Hedvig Lindahl mellan Sveriges stolpar. Fanns ju en möjlighet där. Claire Rafferty fick det där läget men lyckades ju inte alls styra nicken på mål. Fint inlägg men som ni ser, han har lite snett i bollen. Se om Sverige har någon sista möjlighet att ordna fram här. Dolfö fördelar ut bollen, då kommer ett inlägg. Där fanns Blackstenius. Men också Chamberlain. Halvminuten kvar utav ordinarie tid i första halvlek. Inga tilläggsminuter och man blåser av första halvlek där. Och halvtid alltså. Jag kommer att kika på lite statistik här och lite höjdpunkter här i paus. 0-0 har vi alltså. Så där, då närmar vi oss spel i den andra halvleken här ifrån La Manga i Spanien. Se om något av lagen har gjort några byten här inför andra halvlek. Har bland annat Olivia Skog och Lotta Schelin på den svenska bänken. Titta där. De har kommit in också, Lotta Schelin. Just som jag talade om henne. Övriga spelare som inte spelade i första halvlek men finns med på bänken är Anna Folkesson, Pauline Hammarlund och Hanna Glas och sen så Hilda Karlén som reservmålvakt. Andersson med det här initiativet. Aslani. Den här bollen är bra mot Rolfö. Väldigt nära att man kunde få igenom den bollen också. Pauline Hammarlund har kommit in. Nummer 19 på ryggen. För övrigt senast de här två lagen möttes var det i augusti 2014. Då vann England hela 4-0. Seger. Sembrant. Passningen tänkt för just Hammarlund. Ja,
Lindahl får skicka långt. Engelskorna var högt uppe där. Sjölin. Även mot Morgi senast så kom hon in i halvlek. Lotta Sjölin. Nu var det numera till vardags i FC Rosengård, Sjölin. Tufft där och det kommer till slut en signal från domaren. Frisparken lite grann. Till slut kan vi sätta igång spelet där. Nobb ser det som stegar upp, precis som på tidigare frisparkar. Jag tror att det var Fischer som... Ja, visst är det Nilla Fischer. Hon fick... Men ni ser, hon tar sig för nacken eller... högt upp på ryggen där. Ja, svårt att se riktigt, men hon fick se en... Den smällde Nina Fischer uppe på fötterna direkt igen i alla fall. Sen Brandt. Daly hittade ingen lagkamrat, men en har lite mer studs som har fått tag i andra bollen. Släppt för Rolfö. Smart utav Sjölin. Kanske vi har hittat på något här. Och nu får Hammarlund att hinna upp. Vålande försvarsspel utav England där när Hammarlund kom in här i paus. Försökte vara först på den bollen. Kopparbergs Göteborg. En av deras två representanter här i landslagsgruppen. Göteborgslaget, den andra är Elin Rubensson som inte finns med idag på varken planen eller bänken. Fischer sätts under press. Rullar hem till Lindahl. Det där är en rätt såklart frispark. Nastani rundan benen på Rachel Daly. Kan ägna komma till inlägg här. Det gör man, men Lindahl fortsätter som hon gjorde i första hand. Det var väldigt skicklig på just de här inläggen. De höga bollarna. Väldigt fin timing. Den svenska målvakten. Granqvist byter kant.
Samuelsson. En lång boll söker mot Hammarlund. Och Sverige kan flytta upp här när man får förvalta ett inkast. Där är faktiskt offside. Samuelsson som inte håller med linjedomaren, eller i alla fall såg väldigt överraskad ut. Lite slarvigt av svenskorna där att inte använda inkastet bättre. Nytt anfallspar alltså för Sverige i andra halvlek. Hammarlund och Schelin. Första halvlek var det ju Sofia Jakobsson och Stina Blackstenius. England sätter fart direkt upp här, sätter press på svenska backar. Berlin. Rolfö kommer långt, hon har faktiskt kvar den där bollen. Andersson har fyllt på från sin backplats. Inlägget! Räddningen ifrån Chamberlain. Sveriges bästa målchans hittills i matchen. Fint ifrån Jonna Andersson som slog det inlägget. Fyllde på hela vägen hit och så... Slani som nickar. Nej, förlåt, Hammarlund. Såklart var det Hammarlund. Hennes 12:e A-landskamp. Nu har man ett byte också i England. När Claire Rafferty går ut. In kommer Gemma Davidson. Chelsea-spelare ut, Chelsea-spelare in. Här får den första bollkontakten också, Davidson. En bra sådan när hon får ut en öppnande boll, men där hörde ni säkert missnöjet från Christiansen. Han inte fick någon vidare träff på det tilltänkta inlägget. Samuelsson Dahlqvist kommer nu och möter. Aslani. Samuelsson. Seger, fint spelat här utav Sverige, men tar till slut stopp. Degerson, den bollen som Fischer tog undan. Nu har vi lite fram och tillbaka här senaste minuterna, det är ett fint tempo. På den här tillställningen. Svani bara tar den bollen av nyinkomna Davison. Dahlqvist med en fin boll höll jag på att säga, men den sticker iväg för Samuelsson. Anfall och där är det nyinkomna Davidson som visar prov på fart. Och
ja, som sagt, den här domaren har släppt på mycket. Inte delat ut något gult kort än, men där kommer en ordentlig varning till Aslani. Som har varit inblandad i lite situationer tidigare. Ja, där finns inte så mycket att säga något åt. England har ju visat här tidigare under matchen att man gärna flyttar upp en del folk på frisparker, och det här är inget undantag. Lindahl får lite bekymmer där med bollen. Han stänger ner Sveriges uppspel och kan sätta igång ett anfall direkt. Davison, och där gör de bra. Med England nu, Davison. Ännu en gång som har kommit in här. De har fått en del att hända på bara några minuter. Nära att England kommer in i boxen där innan Fischer. Han får rätt ställe och bröt hem passningen. Berlin och Hammarlund försöker ju sätta lite press på engelskorna i alla fall. Aslani. Bollen kring från Aslani mot Sjölin eller Hammarlund. Bara engelska fötter där. Sverige bryter den bollen. Kan man få något att hända här? Aslani. Ett missförstånd. Spelet England. Kristensen. Davison ännu en gång här ute på sin kant. Utmanar. Spelade man bra. Jill Scott. Tyvärr med ett lite misslyckat. Lägg hon blir lite om ursäkt där till och med. Sista halvtimmen kvar nu. På Pinnetar Arena. En avblåsning där. Och man tar fram ett kort. Det är det första för matchen. Engelsk spelare. Nu såg jag faktiskt inte riktigt vem det var. Precis. Ja, Flaherty var det. Gilly Flaherty. Precis när Sverige skulle sätta igång kontringen där så stoppade hon den med lite oschyssta medel. Det är lite huvuddomaren, vi ska se. Vi har Chamberlain som behöver lite vård här. Inte vad som hände med henne. I så fall kan det vara så att Mary Earps måste ta på sig handskarna. Den målvakten som ändå på bänken. Titta, där har vi precis i fart så gjorde flär till det där på Lotta Schelin.
Ser ut att spela vidare. Sverige sätter igång spelet här med den frisparken man fick tidigare. Aslani står där. Precis som när det vankas hörnor. Slut kommer frisparken. Lyckat och andra bollen som Dahlqvist. Han slog in för engelska spelare. Ja. Till slut så får Sverige ut mot bra frisparken där. England tvingades skicka ut den där till inkast. Andersson ska kasta. Med hjälp av Aslani. Fin teknik. Så var det Aslani. Rolfö till Andersson. Han är inte riktigt runt för din längd. Men titta här då. Nära dråplig möjlighet för Sverige. Märkliga studsar. Jag skulle rusa undan så fick ju geninerna bara gått upp på hennes högerfot helt plötsligt. Jag tror att det var Christiansen som fick en lite snedträff när han skulle rensa. Här är skott. Andersson lyckas hålla kvar bollen trots att han kommer på gräset. Och det där var ju ingen vidare lyckat av Carney. Så att vi har lite byten på gång här i Sverige. Jajamän. Anna Folkesson från Umeå. Umeå IK som ska in och dessutom är det Magdalena Eriksson. Hon spelar till vardags i Linköping. Vi har gjort fyra byten i den här matchen. Nu med de här två. Sen brant ut alltså. Ja, offside-flaggen kommer upp till slut. Slarvar Sverige lite på den frisparken. Ger nästan bort bollen till England. Aslani. Sverige kan vända. Som seger i samarbete. Allt hjälpt 0-0. Andersson seger. Väldigt fin spelet av Kevin Seger. Skarvi från Aslani. Han vill få in den där bollen i mitten också, men Nobs. Den svenska kaptenen var där precis i sista stund och tog undan. Så
Sjölin, Andersson. Bollen hittar ingen gulklädd. Tufft därifrån. Seger som blir avblåst. Rachel Williams. Lite för snabb för svenska kaptenen. Lite lägre tempo nu i matchen här senaste minuterna. Början av andra halvlek tyckte jag att bra fart från bägge lagen. Här ska vi se Sjölin. Sjölin kommer till ett läge. Hon spelar. Jättefint spelat för Pauline Hammarlund. Inte lyckas rikta den där mot mål. Det fint spelat av Sjölin. Hon fick igenom bollen. En av de två engelska försvararna. Lite här i England som ni såg. Carney som har 11 på ryggen går ut. Som har varit en av de bättre spelarna i det engelska laget. Nu kommer Demi Strokes. Sverige högt upp det här, men hon har fortfarande med bollkontroll. Nu är vi strax in på matchens sista 20 minuter. Hög press från Sverige i utdelning också. Aslani snabbt inkast. Det är svårt där för Hammarlund som hade många utklädda försvarsspelare runt sig. Det är svettig och Aslani sen. Andersson inte får fram den passningen. Nu är det istället England. Det är sällsynt här när man anfaller inom vänsterkanten. Någon spelare kan Folkesson ta undan. Fint spelat. Här finns det läge för skott. Christiansen. Inga misstag hos Lindahl. Seger driver upp bollen.
Axelsson. Ut för Andersson. Seger fint spelat. Folkesson framför Schelin och hon provade en konstspark. Inte riktigt kraften som krävs. På spelet. Väldigt fint hemjobb. Från Davison. 15 minuter på höger kanten. Han är knappast Lani där. Nu som sätter fart Sverige. Bollen fram till Aslani. Fått med sig in i mitten. Här kom en engelsk försvarare först. Både Genin och Hammarlund fanns ju centralt. Jonna Andersson så lyckas Aslani inte riktigt vägga den där som tänkt tillbaka till Andersson. Den där bollen han är upp på bänkrad 5 ungefär. Tränaren där är inte nöjd på linjemannen. Fjärde domaren får dessutom säga till. Golfer sa inte att hon hade en spelare som kom i ryggen och kunde vinna bollen ganska enkelt. Kristiansen. Det är rätt få här. Man försöker anfalla. Gör det lättare för Sverige att vinna bollen. Passningen är lite misslyckad av Samuelsson. Hans fick engelska spelarna. Jag vet inte vem det var som stod i vägen där, men ett hårt skott som täcktes undan. Här då, Schelin. Ta sig in i boxen. Är det straff vi har? Här har vi situationen Schelin och så kommer hon där, Gilly Flaherty. Jag tar en kullen och visst är det som att vi har straff. Såg inte riktigt vad domaren pekade på där, men vi har en straff och Aslani. Är det som går fram för Sverige? Matchminut 77. Aslani för sitt 26:e mål i landslagströjan. Manchester City till vardags numera. Aslani mot Chamberlain. Och det är Chamberlain som får ut en hand på den där. Det är en väldigt bra räddning. Aslani straff. Han är långt ut. Precis i stolpen och Chamberlain går ju precis åt rätt håll.
Inte någon dålig straff från Aslani, men bra räddning Chamberlain. Fortsatt 0-0 då i matchen alltså. Nu istället Magdalena Eriksson som tar hörnan här med sin vänster fot och blir alltså inåtskruvat. Bollen kvar i spel och Seger släpper bara ut den. Sverige får en till hörna från andra hållet. Då tar man det kort istället. Andersson hinner inte få iväg något inlägg. Seger med det där inlägget. Även där Chamberlain. Byterna här. Jan Andersson går ut. Hanna Glas kommer in. Ytterligare en Umeå IK-spelare. Svani går ut även hon och då har vi Olivia Skog inne på banan. Nu har Sverige genomfört sina samtliga 6 byten. Trist Vaslani såklart som får mer eller mindre avsluta matchen genom att lyckas med att göra mål på den straffen. Samuelsson lyckas inte rensa. Ingen kan hålla bollen levande. Seger, Skog. Med Davidsson bollen. Inlägget kommer. Det där är inte långt borta. Det fanns flera engelska tjejer inne i boxen. Sista 10 här nu, England fortsätter ligga på. Seger. Fin match från den svenska kaptenen. Dessvärre inte lika fin den passningen. Dantlig fasthållning där, men de har släppt på en fördel. Glas lyckades ändå hålla kvar bollen trots fasthållen ganska rejält. Banan nu lite grann. Skog är där direkt och vinner bollen. Wolfö.
läckningsbacken. Och nu är det faktiskt helt klart mest England här senaste 5 minuterna kanske. Som helt klart ligger på att göra ett ledningsmål sent i den här matchen. Seger, Skog. Sverige kan vaska fram en målchans. Han har ju varit närmast Sverige att spräcka nollan i den här matchen. Inte minst genom straffen nu senast. Sen hade man ju även ett bortdömt mål i halvlek 1. Samlat Sverige här nu i försvaret. Gör att man kan vinna bollen där till exempel. Fint gjort. Skog som inte hittade någon lagkamrat i den passningen. Jag såg inte vilken engelsk spelare var som hamnade på backen. Spelet fortsätter här kanske. Här kommer skottläget. Och det där är nog Englands bästa möjlighet. Om inte den här halvleken på väldigt, väldigt länge. Om att det är slut. Kom in i den svenska boxen. Vi ska kika först på... Först skott här. Tog sig långt. Det är skottläget för Jordan Nobbs. Richard Daly som fick en smäll i situationen innan den fina möjligheten. Tummen upp där. Det har ju betydat att det inte behövs något byte. Eller var det tummen upp till ett byte kanske i frågan? Vi får se. Där! Det kom en smäll på något sätt. Svårt att se riktigt hur. Minuter kvar nu, men det lär bli några minuters tillägg. Först Chamberlain som var skadad ett tag och sen nu senast Daly. Så att några minuters tilläggstid börjar i alla fall bli. Det skillnad från i första halvleken. Hanna Glas som är lite väl tuff i den situationen enligt domaren. Glas som gör sin andra match i A-landslaget. Gjorde ju debut alltså i torsdags. Tillsammans med Katrin Schmidt som också gjorde debut men inte finns med i truppen här idag. Thank you.
Har Sverige någon sista målchans att skaka fram? Det är frågan. England verkar i alla fall inte ha slagit av på något tempo här. Sätter fortsatt hög press på den svenska backlinjen. Fischer lyfter iväg för Schelin att jobba på. Den andra bollen ut i Sverige. Skog, trångt för henne där i mitten. De skulle titta på något utav den bollen. Så nära att den går fram, men då är det ju offside. Det har blivit en väldigt fin långsvepande boll. Det är så nära att han kan ta den bollen. Sänglar den frispark med sig här precis när vi går in på tilläggstid utav den här matchen. Och något besked än hur många det handlar om. Minuter alltså. Bollen. Seger sist på den och då har vi ju Inges hörna. Minna som ger ut direktiv. Nobs vid handflaggan för England. Ganska bra betyg för att kan ta undan. Lång fin boll här. Schelin kommer långt ner, försöker få in den här bollen i mitten. Men att Rolf kunde nå den. Den skickar iväg, vi är ju matchen mot 93. Svensk frispark. Sätter igång kort istället längs kanten här. Kommer ett inlägg också. Här då! Det är ju en alldeles otrolig räddning
på mållinjen utav Chamberlain, och det är det sista som händer. Förutom straffsparken var det där Sveriges bästa målchans. Det är precis det sista som hände. Vi har alltså 0-0 efter full tid mellan Sverige och England. Jämn match spelmässigt sett. Sverige hade de bästa målchanserna. Dels straffen, läget här i slutet, och sen hade ju Blackstenius en boll i mål. Det är godkänt. Här har ni lite statistik från matchen. De här två matcherna på det här träningslägret för Sverige. Eller matchlägret, ska vi säga. Slutar alltså med en förlust mot Norge i torsdags, och sen så kryss här idag. Vi kikar på lite highlights. Och jag säger tack för mig, Albin Skur. Jättetrevligt att ni har varit med och kollat. Har nu en riktigt fin tisdagkväll.